shining armor, Sigromanov, battles through Rohawk out. Next, it's Bot Out of Hell against Reactor 2. Ciao! Det är kul att titta på Robot Wars. Robot Wars. Yeah. Här är det frisk som kissar. Näseblod. Vadå näseblod? Ja, titta. Ha? Nej. Fail. Vi måste få fram... Ska jag säga... Jag...